välkomna till en video. Idag kommer jag göra Yellow. Ni vet den där som jag visade som blev lite ful när jag testade godis som jag fick i julklapp. Så den ska vi göra nu. Så häng med! Åh, oh, här är den. Här. Så man skulle börja med 2 koppar. Så här ser det ut nu. Det luktar gott och det ser väldigt... Det ser inte orange ut, men i kameran ser det orange ut. Det ser rosa ut, ja. Men det här ska in i kylen i 4 timmar. Sen så kan jag prova det framför kameran på YouTube. Så häng med! Någonstans där det finns plats. Det har gått 4 timmar och jag ska då smaka den här. Den är jätte, alltså så här, geléig på riktigt. Alltså den är gelé. Undrar om den också. Nej, titta, man kan typ hälla den upp och ner. Titta. Oh my god. Ah. Okej, okay, men nu ska jag så ta fram en liten skål och sen ta en sked och... Ser ni? Alltså det är jätte... Okej, vänta. Så ungefär. Och så lägger vi in resten i kylen. Men alltså, nu ska jag smaka. Okej. 1, 2, jag får inte sätta den. 3. Jättegott. Det smakar inte så mycket så här socker och så. Det smakar bara, alltså jättegott. Hejdå! Hejdå! Hoppas ni tyckte att den här videon var jätterolig att titta på. Och glöm inte att prenumerera och likea såklart. Och slå på ringklockan så du ser när det kommer en ny video. Hejdå!